Skär inte på fingrarna, Karin. Men det gör inte man tar riggmetoden. Har du inte sett den utan att den var kvar? Nej, den har landat. Ja, jag vill ju helst inte att det ska ramla av. Nej, den sista troan längst upp nu, den är svår att härsa. För där bör man ha långt hö så det faller ner i sidan som en välfriserad peruk. Det fick jag inte göra hos bonden för att det skulle han göra själv. För att härsa överst troa, det var det svåraste. Och då fick man ju skämmas för grannen om det blåste av. Men jag fick väl lära mig så småningom. Jag var borta på andra sidan berget här hos Bertil Hägglund. Han hade ett hemma där borta. Borta vid bron över ån. Edja. Jag hade min häst hos honom i 20 år. Och då var det ju liksom ett avtalat att jag skulle hjälpa till med höslotten. Naturligtvis fick jag ju ta hö till hästen också. Så det var ju snällt. Hur länge jag härsade hö? Och min bror hade en skolkamrat och vän som... Från 68 och framöver har jag väl härsat hö nästan varenda år. Ja. Ja. Jag hoppade över ett år av misstag. Ja. Sen jag var 14 år. Alltså jag är nu nästan 83 om några dagar. Och minus 14, det är jag 69. 69 år har jag härsat, eller höll på med hö i alla fall. Så när det här är ju liksom speciellt för den här bygden, den här typen av härser, va? Ja. A-gubbar kan man säga. Ja. Det finns ju liksom de som har stolpar med utliggare på. Ja, och trådar också. Och så är trådar emellan. En dam som har börjat slå med linje istället för bara räfsa, så att det är man en dam istället för att man är... Ja. Nej, det är så många som klarar av det. Jag har väl varit med. Du kommer ju rätt tid, Tulle. Tjena på dig, hej! Ja, någon har just sagt kafferast, så du kommer ju rätt tid. Det är därför jag kommer. Ja. Korn eller traktor? Det är väl en bra idé att du tar en traktor mot en karl? Ja, men absolut. Ja, visst. Tack. Man får väl använda sina resurser. Ja, man. Resurserna är det. Idéer har jag aldrig haft. Nej, det var hans idé. Man behöver inte tvätta bilen, bara ta och skrapa och mjukskrapa. Det har regnat. Men nu har vi ju kostat på faktiskt att salta vägen ordentligt och vi får se hur det håller sig efter regnvädret. Jaha, jajamän, det går bra. Och ni lejt bort alltihopa till...